Nej, men, har du fått massa god mat nu? Mår du bra nu? Mår du bra nu? Åh, vilken välmående bebis. Mår du superbra? Da, säger du. Åh, upp med knuppställning. Det är bra, det är bra. Jobba. Det är bra. Oj, och en snurr. Inte rulla ner. Nej, inte rulla ner.